Klockan har precis passerat 6 denna morgon när Sverige vaknar utan att ha fått ett besked om vem som blir USA:s nästa president. Det har varit en riktig rysare i natt, oerhört jämnt mellan Donald Trump och Hillary Clinton, men det mesta tyder på att det blir Donald Trump. Ingenting är klart ännu och ingen segrare har ännu utropats, så vi är ett någon slags mellanläge. Vi har 3 gäster här till att börja med under denna långa morgon som kommer att vara fylld av gäster. Andreas Utterström, välkommen. Tack så mycket. Journalist som har bevakat amerikansk politik länge. Merrick Tabor, välkommen du också. Tack. Som är statsvetare vid Stockholms universitet och amerikan. Ja. Och Eva Elmsäter som är vår utrikespolitiska kommentator. Ska jag börja med dig, Merrick Tabor, som amerikan. Vad är dina känslor just nu? Ja, jag är sådär, kanske inte så oerhört förvånad över det här. Det som man visste att det skulle vara jämnt, och jag hade själv trott att det fanns något dolt stöd för Trump som inte opinionsmätningar skulle plocka upp, och det har man sett i olika sammanhang. Det har ju talats en hel del om det. Ja, precis. När det gäller själva utfallet, så här, hela valet för mig, jag kanske både som statsvetare och som amerikan, har varit en katastrof, som jag ser, med 2 kandidater som har ytterst lite stöd, som är väldigt illa omtyckt. Och jag tror att jag hade sagt samma sak om det såg ut som om Clinton skulle vinna det här. Att oavsett så är det något som inte har funkat här. När man har 2 så pass illa omtyckta kandidater. Det händer mycket hela tiden. Vi går tillbaka till Washington nu och till våra medarbetare Anna Hedelmo och Henrik Oskarsson. Tack Lotta. Ja, Henrik, statsvetare, valforskare. Hur är läget just nu? Ja, det har varit en gästkramande natt här. Mm. Men det verkar som nu att Donald Trump går som segrare ur den här fejden om presidentmakten och blir Amerikas 45:e president. Är det klart nu? Det är inte klart, men det skulle till ett mirakel för att Hillary Clinton skulle hämta tillbaka det här. Ja. Och vad är orsaken? Vad är det hon har förlorat som hon borde ha klarat för att ta hem det här? Hon gick ju in i den här valnatten och hade allt att förlora. Trump hade allt att vinna. Och han gjorde precis det som behövdes. Han vann Florida, han vann Ohio, han vann North Carolina. Och då var han på god väg. Och han stängde många dörrar sett för Hillary Clinton att kunna vinna. Han tog delar av rostbältet som var demokratiskt från början, eller som har varit det länge. Tack så länge, Henrik. Och tillbaka till dig, Lotta. Eller har du sett något annat? Ja, och då bollar jag direkt vidare till en valvaka som just nu pågår i Stockholm. Det är den amerikanska ambassadens valvaka som pågår på ett hotell i Stockholm där många amerikaner och andra svenska gäster följer den här valrysaren. Vår reporter Pelle Nilsson finns där tillsammans med den amerikanska ambassadören. Ja, det stämmer Lotta. Här är det en spänd stämning. Det är sammanbitet nervöst. Man kan väl tolka det som att de flesta av de ungefär 600 som har tagits hit någonstans hoppades och trodde att Hillary Clinton vid det här laget skulle kunna utropas som president. De som sagt håller den här valvakan, det är ambassadören Asita Rai. What is your reaction on the results so far? Well, I think that this is a close election, obviously, and we expect it to be so. It's not over yet. The American people are having their say, and whoever wins will have the responsibility and the task of uniting a divided country. Why did you think it became so tight? Because elections always are in our country. I mean, that is the country is roughly half and half Republican, Democrat, and it usually turns out to be a close election. And who do you think will win in the end? I have no idea. Inga gissningar där alltså från Asita Rai som är USAs ambassadör här i Stockholm. Vi kommer att komma tillbaka här om en halvtimme lite drygt. Vi lämnar till Lotta. Tack så mycket för det, och vi fortsätter här i studion då, Eva Elmsäter. Vad ligger bakom att det är så här jämnt? Det var ju verkligen inte vad de flesta bedömare har trott. Nej, men det som är intressant är ju att Donald Trump själv har ju sagt, och hans anhängare har sagt, att det här är precis det som kommer att hända. Att det kommer att vara en överväldigande mängd människor som kommer att gå och rösta för Trump. Däremot så har ju opinionsundersökningarna absolut inte visat det. Så det är... Varför har man inte trott på det som Trump har sagt då? Nej, man har trott på de här opinionsundersökningarna som har kommit. Och bara nu den sista dagen så kom det ju nya uppgifter som sa att plötsligt hade Hillary Clinton en bekväm ledning. Mm.
Och det där, jag vet själv att jag citerade det där, och det kom sådana uppgifter. Och då får vi förstå att opinionsundersökningar är en sak, och vad människor verkligen tänker och tycker och vill, hur de vill rösta, är någonting helt annat. Andreas Utterström, vad kommer det här stödet från Trump sig, som vi inte har kunnat se? Jag frågade faktiskt en kompis i USA som jag har debatterat här fram och tillbaka med, för han har varit övertygad om att Trump ska vinna och jag har stretat emot. Och då frågade jag honom, hur skulle du förklara det här för de svenska tv-tittarna? Då hade han fyra skäl. Det ena är att USA är trötta på kungligheter som familjen Clinton. Alla ekonomiska bakslag lastar man delvis på ett Clinton för. Det handlar inte om rasism utan om att folk lider ekonomiskt. Och det fjärde tycker jag var ett ganska roligt skäl, det var att Chelsea Clintons bröllop kostade 30 miljoner kronor. Någon slags symbol för att Hillary Clinton är en del av en elit som inte har en aning om hur vanligt folk har det. Tack så mycket, Andreas. Vi ska vidare till Florida nu där Stefan Åsberg finns. Florida, denna nyckelstat som nu har gått till Trump, eller hur Stefan? Ja, det stämmer, men anledningen till att Hillary Clinton och Demokraterna befinner sig i sån utsatt situation beror inte på att man förlorade Florida. Vi visste att det skulle bli jämnt här. Demokraterna hade stora förväntningar om att vinna Florida, men samtidigt så har republikanerna och Donald Trump starka välja sympatier i den norra delen av delstaten. Och ofta så möts man av det här mantrat när det handlar om amerikansk politik. Allt avgörs av valdeltagande. Och jag var också övertygad om att demokraterna, speciellt här i Florida, skulle få ett väldigt stort stöd från de spansktalande väljarna. Men mönstret vi ser nu är att demokraterna har inte lyckats mobilisera sina kärnväljare, och dessutom så har med all säkerhet inte de spansktalande och inte de svarta stått bakom partiet som man hade förväntat sig. Och samtidigt så har Donald Trump lyckats mobilisera sina väljare på ett sätt som ingen, eller väldigt få i alla fall, kunde förutse. Tack så mycket, Stefan. Vad säger du om de här uppgifterna om hur liksom, väljargrupper som tidigare inte har röstat, har röstat? Ja, det är lite svårt att veta vilka de är. Mm. Och när det gäller vissa grupper som han har just pratat om, så afroamerikaner, hispanics och så vidare. Det är också viktigt, det är klart väldigt många har blivit upprörda över väldigt många uttalanden som har fällts av Trump. Men när man tittar på faktiskt politik, många av de här grupperna kanske inte känner någon jättestor anledning att stödja Clinton heller. Inte minst när det gäller spansktalande, det är viktigt att komma ihåg att det har varit väldigt många utvisningar under de senaste 8 åren. Gränsen har förstärkts. Trump låter oerhört provocerande, men egentligen kan man se det här nästan som gradfråga eftersom det här har pågått under en längre tid. Mm. Jag tror att de som är lite insatta i det här, som sagt, inte upplever lika starkt varför ska man rösta på Clinton. Nej, just det. Det är ju inte klart ännu, vi vet inte slutresultatet än, men Eva, det ser ut som att Hillary Clinton inte är vinnare den här gången heller. Vad är det hon gör för fel? Ja, jag tror att det är det här just att hon, för första är hon kvinna, men sen tillhör hon den här överklassen, politiska överklassen, den här eliten. Och jag tror att man kan se väldigt tydligt i det här valet, utan att överdriva för mycket, att det här är en vit arbetarklass som har fått sin revansch. Det kanske är att göra det lite enkelt, men det är de som inte har röstat förut och de som är väldigt besvikna har gått till valurnorna och bestämt sig för att Trump är personen som ska... Hon är heller inte särskilt bra på kampanja. Jag tycker att hela hennes kampanj har saknat något slags övergripande tema. Hon har haft väldigt många specifika policyförslag, men det har saknat någon slags diagnos över vad det är för problem i USA och vad hon ska göra åt det. Men hon är å andra sidan den som har försökt bedriva en sakpolitik. Har det legat henne i fatet? Jag vet inte. Problemet har väl varit att folk inte har velat lyssna på henne för att de är så trötta på henne, och den här mailskandalen och andra saker gör att man uppfattar henne som så oärlig, så det spelar ingen roll vad hon säger egentligen. Och det har hon liksom aldrig lyckats komma ur, därför att hon har försökt i 2 års tid, tror jag, försökt ge någon vettig förklaring till varför hon gjorde som hon gjorde med sina mejl och lyckades aldrig. Mm. Den historien förföljer henne. Vi går tillbaka till Washington nu för en uppdatering. Ja, tack Lotta. Här är det faktiskt så att det här valet är avgjort nu. Förberätta Henrik vad som har hänt. Ja, nu fick vi just reda på att även Iowa har vunnits av Donald Trump. Och det betyder, om jag har räknat rätt här nu, att Clinton har inte någon ytterligare sätt att vinna på. De teoretiska möjligheterna är nu uttömda. Så att...
Donald Trump har vunnit presidentvalet i USA 2016. Så är det. Och det kallar du för en amerikansk revolution. Ja, får man nog säga. Mm. Vi kan utveckla det lite senare. Erika Bjerström utanför republikanernas valvaka i New York. Där har du stått nu i många, många timmar. Och du sa tidigt, långt före dagens valdag, att det här kunde mycket väl hända. Du är inte särskilt förvånad. Förklara varför. Nej, jag är inte förvånad, därför att jag håller helt med Henrik. Det är en politisk revolution och det är också någonting väldigt dramatiskt. USA är ett land som håller på att slitas isär av kraftigt växande klassklyftor. De här siffrorna har man kunnat läsa nu i flera år, och jag som har rest mycket ut i landet, jag har sett den här verkligheten. I mina ögon så är USA ett modernt u-land idag. Det finns fattigdomsfickor som motsvarar hur människor har i flera afrikanska länder. Och det här har de här människorna som känner sig så övergivna, bortglömda av eliten i Washington, de tyckte att de fick en politisk röst med Donald Trump. Att han sa att han ska göra Make America Great Again. Samtidigt så är det en affärsman utan politisk erfarenhet med öppet rasistiska åsikter som nu ser ut att alltså ha vunnit presidentvalet och därmed slagit ut en kvinna som kanske var den mest erfarna presidentvalskandidaten vi någonsin har sett. Hillary Clinton är jurist, hon är före detta utrikesminister, hon är före detta senator. Och det låg henne snarast i fatet att hon hade den här enorma politiska kapitalet. För en liten stund sen inne på valvakan hos Trump så började folk skandera lås in henne, lås in henne. Och det är ju så att Donald Trump har sagt att han anser att Hillary Clinton hör hemma i fängelse. Jag har också enorma jubel bakom mig här på 6:e avenyn där Trump Tower ligger. Och jag kan tänka mig att många anhängare till Trump just nu samlas där för att fira den här, som det ser ut, segern. Att Donald Trump alltså blir USAs 45:e president. Tack Erika. Vidare till Carina Bergfeldt på Demokraternas valvaka. Där var det deppigt redan för flera timmar sedan. Hur vill du beskriva läget nu? Ja, här har nyheten inte riktigt sjunkit in att det helt är färdigt. De siffrorna har inte presenterats på storbildsskärmen framför mig. Men här så är det fortfarande som sagt otroligt dystert och tyst stämning. Och det människor pratar om nu är ju vad som kommer att hända med landet när republikanerna styr inte bara i Vita huset, utan som det verkar nu med över 95% sannolikhet så kommer de att vara i majoritet i både representanthuset och senaten. Så att det här kommer ju bli ett helt nytt USA som man vaknar upp till imorgon, och det funderar många på vad det kommer att innebära. Ja, det är ett enormt bakslag för demokraterna på alla fronter. Hur kommer det sig att demokraterna själva, du har ju beskrivit tidigare här, att det här, man är chockad. Varför hade man ingen aning om det här? Ja, men en kvinna som jag pratade med här borta sa att hon inte förstod, eftersom att hon tyckte att landet, man har fått rättigheter för HBTQ-människor under de senaste 4 åren. Man har sett ändå ekonomin växa. Men jag tror att Erika har helt rätt i det hon säger. När man väl åker utanför Washington och utanför New York så är det ju en helt annan värld. USA är så otroligt polariserat. Det är så otroligt splittrat just nu. Så att man har liksom inget som helst koncept av hur människor lever ute i förorterna och på landsbygden och när man blir av med jobb. Och jag tror att demokraterna helt har missbedömt styrkan i den här tysta majoriteten som Donald Trump konsekvent har kallat dem. Tack Carina. Över till Lotta i Stockholm i Godmorgon Sverige. Hur reagerar dina gäster på att det nu faktiskt är klart? Och vad säger du, Merrick Tabor, statsvetare och amerikan? Ja, det är svårt att veta om Trump har vunnit eller Clinton har förlorat. Men man kan säga att från första början så ansåg man inom det demokratiska partiet att det var en oerhört risktagning att nominera Clinton. Och som sagt, man får se lite grann när man har gjort opinionsmätning och så vidare vad det här handlar om. Mm. Andreas Utterström. En stor skräll, och för egen del är lärdomen att jag måste sluta lita på siffror som jag inte förstår riktigt. Mm, det delar du ju med många. Eva Elmsäter.
Ja, det här är någonting som kommer få återverkningar inte bara i USA. Jag ser ju det reaktionerna från omvärlden också. Stor oro för vad det kommer att innebära för resten av världen om och nu när Donald Trump blir president. Det kommer vi prata mycket om under morgonen. Nu går vi vidare till Washington där Lisa Karlsson finns. Ja, och här utanför Vita huset så har de inte riktigt fattat vad som har hänt. De skriker på Hillary, but it's all over. Shelby, what will it mean to you when Donald Trump moves into the White House? That people, the United States, everywhere around the world should take this as a warning. The same thing as with Brexit. Globalization has changed the game. There are a lot of people who are being left out, and those people are voting, and those people are showing their voice. We need to make policies that help those people out as much as policies help me out living in an urban area. It's... And will Donald Trump do that? No. Tack så mycket, Lisa. Jaha, vi går till Anna Hedenmo i Washington nu. Alldeles strax är du, Lotta. Jag först ska bara prata lite grann med Per Schlingmann och Karin Pettersson. Karin från Aftonbladet, numera tjänstledig här och studerar i USA. Per Schlingmann, Nya Moderaterna tidigare. Ni har varit med här nu sedan vi började sända vid 22:30. Igår kväll blir det väl svensk tid. Och då... Ni vill ju båda se att Hillary Clinton skulle vinna, och i synnerhet du kanske, Karin, och då var du hoppfull och nu... Jag tror vi vågar se det. Ja, det är väl mest att du har talat om det under den här sändningen väldigt mycket och väldigt känslosamt. Men det blev inte så. Nej, vad det verkar så blev det inte så, utan Donald Trump har ju gjort en fantastisk valrörelse och... det var ju mycket tal innan valet om huruvida han skulle kunna mobilisera vita arbetarklassväljare, och det verkar han ju verkligen ha gjort. Diskussionerna här senaste timmen har ju handlat om de här delstaterna i det här rostbältet, gamla starka industristater, som delstater där demokraterna trodde att man satt säkert, och det gjorde man inte, utan de verkar i mycket högre grad än man hade trott. Hur tolkar du det här resultatet? Nej, men jag tror vi måste inse att det som vi trodde var helt osannolikt kan hända, och jag tror att vi ska ta det på väldigt stort allvar och fundera på inte bara det som händer i USA, även i Sverige, därför att det här pekar nog också på en samhällsutveckling där länderna är mycket mer polariserade, och vi är vana vid en politik där man tror sig kunna hålla ihop samhället med en och samma berättelse. Här visar det sig, två berättelser stod mot varandra, den ena vann. Och vi ser det väldigt tydligt också i våra samhällen. Medelklassen trycks tillbaka, så det kommer bara bli ännu tydligare, den här utvecklingen. Så att vi måste på något sätt hitta en ny berättelse som, där man kan liksom gifta ihop de här två olika verklighetsberättelserna. Och det tror jag kommer vara utmaningen i Sverige, i USA, i väldigt många länder. Jag tror inte att det bara handlar om en berättelse. Jag tror att det handlar om livschanser. Och vi ser ju, det här är ett land som är splittrat absolut kulturellt, men också ekonomiskt. Och som ju har dragits isär ekonomiskt, där, som du var inne på, medelklassen har stått tillbaka och de rikaste har dragit ifrån något fruktansvärt de senaste åren. Och sen finanskrisen. Och det ser vi även i Sverige. Så att alla personer, jag tror att alla som är intresserade av det du är inne på, att hålla ihop, det måste man fundera över utifrån absolut berättelse, vilket land är vi, men det handlar också om konkreta saker och går att göra inom ramen för fördelning nationen. Och jämlikhet. Ja. Men kan ni förstå det här föraktet mot etablissemanget, den här otroligt förmögna familjen Clinton? Och, kan ni förstå den här snytingen som man har gett? Absolut. Jag kan absolut förstå det. Jag befinner mig nu på ett av de här liksom fantastiska elituniversiteten som finns här i USA, och det är ju en bubbla och en drömvärld man befinner sig i, och samtidigt vet man, om man har rest i det här landet, precis som många har varit inne på, att det är verkligheterna ser så väldigt olika ut, och det som är skrämmande är att man känner det finns väldigt få kontaktytor mellan de här olika verkligheterna. Men det här är väl ingenting nytt egentligen i USA? Nej, det har väl varit väldigt stor skillnad mellan fattiga och rika i USA länge? Ja, absolut. Tittar man tillbaka 20-30 år så är egentligen det bara de två översta, mest som tjänar mest, som har fått ökade inkomster. Alla andra har stagnerat. Likadant i Sverige. Tittar man sedan 2006 så ser vi att de som tjänar mycket, de som tjänar lite blir fler. Men de som tjänar det mer än blir färre. Så det handlar någonstans inte bara om
mobilisering och berättelse, utan det handlar om så att säga, en genuin samhällsutveckling. Fördelningspolitik? Ja, jag tror att det är en del i ett sådant projekt. Sen handlar det om andra saker också. Men man kan inte ignorera ekonomiska faktorer. Man kan inte ignorera, liksom tro att man kan hålla ihop ett samhälle på något annat sätt än att se till att folk får ungefär rimliga och likvärdiga livschanser. Mm. Tack ska ni ha, Lotta Boväng i Stockholm. Ordet är ditt nu. Merrick Tabor, varför har fattiga människor i USA lagt sin röst på mångmiljardären Donald Trump? Ja, det är väldigt mycket anti-etablissemanget. Det vill säga, om de är missnöjda med de här utvecklingarna som har skett under ett antal år som de ser det. Kanske en sak som är oerhört viktigt om man hör det här hela tiden. Man tittar till exempel på arbetslöshetsstatistiken i USA utifrån ett svenskt perspektiv och tycker att ja, det verkar lågt. Men det är det inte. Utan man räknar på ett annat sätt. Så det är egentligen, om man använder motsvarande sätt att räkna som man gör i Sverige, det är dubbelt så högt. Kommer de bli besvikna i efterhand, tror du? Ja, det finns ju en risk eftersom Donald Trump har lovat att få tillbaka jobb till de här orterna, nedläggningsindustrierna som stålverk och gruvor, och det är ju inte sannolikt att man kan återuppta det även om man skulle börja med fracking och gasutvinning i stor skala på en rad orter. Vad säger du, Andreas? Ja, men samtidigt, jag håller med. Samtidigt tror jag att det som har varit Donald Trumps främsta argument, hans bästa argument gentemot väljarna, det är när han har sagt till om what the hell do you have to lose? För jag tror det är så många upplever sin situation. Vi får säga tack till er för nu i alla fall. Lite oklart när och om ni kommer tillbaka, men tack för er medverkan så länge. Vi ska få in en ny gäst nu, så jag får be er att byta plats så länge. Det är Dick Eriksson som kommer hit till oss, som är chefredaktör för Sverigedemokraternas tidning Samtiden. Välkommen att slå dig ner här vid bordet. Samtidigt som vi ser bilder från den republikanska valvakan i New York där, och nu gick vi över till Demokraternas där, ja. Välkommen hit, Dick Eriksson. Tack så mycket. Vad är din reaktion på detta som har hänt så här långt? Ja, det är ju en folkets revolution, kan man ju säga. Det är det som är så fascinerande med demokrati. Det är det att det är till slut ändå väljarna, de enskilda väljarna, som avgör vilken utveckling ett land, ett demokratiskt land, ska ta. Mm. Du har hoppats på en republikansk seger, och inte bara det, utan även på Donald Trump. Ja, jag har sett betydligt mer fördelar än vad som har framkommit i bevakningen. Vad är det för fördelar du har sett? Ja, det är ju det. I och med att han är affärsman så har han ett annat tänk, en annan logik än det som har varit yrkespolitiker i 30-40 år, som vi har sett både i Europa och i USA, som har hela tiden förfinat sina system och utvecklat. Tidigare val har varit liksom, man har varit nere på valdistrikt, liksom, vilka väljare ska man gå på, hur ska man se till att fånga upp dem. Alltså en väldigt taktiserande politik. Och Trump bryter av det genom att vara affärsman och lyfta frågor, låta dem explodera. Han har ju sannoliken låtit många stora frågor explodera, som har väckt stor uppmärksamhet och mycket, mycket kritik, även från det republikanska partiet. Han vill bygga en mur mot Mexiko, han vill stoppa alla muslimer, han vill riva upp handelsavtal, han vill riva upp klimatavtal. Vi får se hur det blir med de här sakerna naturligtvis. Är det här frågor som du stödjer? Nej, alltså, hela den här paletten är ju väldigt, precis som du beskriver, den är ju väldigt stor och bred och naturligtvis inte någonting som, och det är amerikansk politik så att säga. Men vad säger de då? Men jag tycker alltså själva metodiken, alltså själva utmaningen, tycker jag är väldigt intressant, för att vi behöver en nystart för den demokratiska debatten. Men det är väldigt många som svarar precis just som du, som är på den här sidan, som inte liksom kan svara på, stöder du en mur till Mexiko till exempel? Stöder du ett upprivet klimatavtal? Alltså det intressanta blir att se hur han nu agerar. Det är ju det som nu man pratar om börser och annat sånt här. Att det skapar en osäkerhet, och det är ju en negativ sida av det här. Va? Men det som har varit fungerar inte. Jag hörde lite grann om inslagen tidigare här. Ekonomin, den här globaliseringen pressar medelklass och arbetarklass från två håll i globaliseringen. Jobb flyttar ut, och i och med migrationen så trycks serviceyrken och så lönerna där ner. Va? Och vi behöver liksom diskutera hur ska man
hur ska ett välfärdssamhälle se ut i den nya globaliseringen? Hur tror du att Donald Trump kommer agera som president om han nu är den färdiga presidenten? Jag hoppas att han agerar så som han har gjort i sin riktiga affärsbusiness. Alltså att han är en duktig förhandlare, att han kan sätta upp mål, att han förstår att han måste ge och ta i en förhandling, att man kommer fram till resultat. Hur kommer det märkas att han har så lite politisk erfarenhet? Jag vet inte det, för det är ju en anledning till att många har röstat på honom. Det är just att han inte är knuten till, som de andra, till olika särintressen och som blockerar varandra. Det är därför att Washington har gått i stå. Att det är så många, man är uppknuten på så många olika sätt. Han är ju inte det, han är helt fri. Det har varit en fördel med att han har haft den här näringsbakgrunden. Och då kanske han kan, och det är det jag hoppas, att han kan förhandla med kongressen, med andra aktörer på världsscenen. Det ser ut som att han även kommer få kongressen med sig. Mm. Tack så länge, Dick Eriksson. Du kommer också tillbaka lite senare i vår sändning. Klockan närmar sig 6:30. Då ska vi få nyheter och sen är vi tillbaka både härifrån och från vår valstudio i Washington. Jämnt i det amerikanska presidentvalet, men Donald Trump ser ut att gå mot seger. Antalet cancerfall i Sydsverige ökar kraftigt. Stora utmaningar väntar vården. Och vinterväder i hela landet med snö på flera håll. God morgon. Ja, när rösträknandet i USA är i full gång ser republikanen Donald Trump överraskande ut att gå mot seger. Just nu har Trump 244 elektorsröster mot Clintons 209. Trump har segrat i viktiga vågmästardelstater som Florida och Ohio och leder i flera andra. Men rösträkningen pågår fortfarande och ännu finns ingen segrare. Förvåning, men framförallt glädje på republikanernas valvaka i New York. Donald Trump skräller och tar hem viktiga vågmästarstater som Florida och Ohio med 29 respektive 18 elektorsröster. Delstater han var tvungen att vinna för att alls ha en chans. Dessutom segrar han i viktiga North Carolina med sina 15 elektorsröster. Dessutom gör Trump bättre ifrån sig än väntat även i andra nyckelstater som Michigan och New Hampshire. Men där pågår rösträkningen ännu. På demokraternas valvaka är stämningen orolig och dämpad även om Hillary Clinton säkrat viktiga delstater som Virginia och Colorado. Och som väntat även Kalifornien, USAs största delstat. Clinton ser också ut att gå mot seger i viktiga Pennsylvania. Inför valet spåddes Clinton bli en klar segrare, men opinionsmätningarna ser ut att inte ha gett en rättvis bild av opinionen. Många röster återstår att räkna, men just nu ser USAs nästa president ut att bli republikanen Donald Trump. Och nu ska vi till Donald Trumps valvaka i New York. Erika Bjärström, du finns med oss därifrån. Hur är stämningen där hos dig? Ja, ni ser här bakom mig, här är flera Trump-anhängare också i bil som vajar med amerikanska flaggan. Stämningen stiger här utanför Trumps valvaka. Allt fler människor samlas här nu. Det är svarta för Donald Trump, det är judar för Donald Trump, det är unga väljare för Donald Trump. Tjena till dig. Vad sa du? Vad säger supportrarna till dig? De säger att de har vetat det här hela tiden, att Donald Trump skulle segra, att han är en person som representerar folket, som ger folket en röst, att Hillary Clinton borde sitta i fängelse. Det är en otroligt hetsk stämning mot Hillary Clinton här med väldigt många såna här knappar och banderoller som är ganska otäcka faktiskt. Och för en liten stund sen så började folk inne på valvakan skandera också att hon ska buras in och sättas i fängelse. Tack för den rapporten, Erika Bjärström, direkt med oss från Donald Trumps valvaka i New York. Och vi ska stanna kvar i New York och gå till vår korrespondent Carina Bergfeldt som finns med oss från Hillary Clintons valvaka. Har man nu gett upp det här hos dig där?
Nej, här har man ju inte deklarerat Trump som vinnare än, så hoppet lever fortfarande här. När man precis nyss sa att Hillary Clinton har vunnit Nevada så applåderade folk igen. Men hon måste ju vinna allt som går nu, och det är ju högst osannolikt att det kommer att bli så. Det publicerades precis en artikel av Nate Silver på 538 som sa att det finns ju ändå en liten möjlighet att till exempel Alaska har varit ovanligt jämnt i år. Så att det finns fortfarande en möjlighet att det skulle kunna bli lika, säger man här. Så att här inne så finns det, har man inte gett upp hoppet än. Man har inte erkänt sig förlorade. Även om det är på en 10 gator bort redan, så är segern liksom ute i förskott. Hur förvånade är supportrarna över det här? Otroligt förvånade, chockade, ledsna, nedslagna. De vi pratar med säger att de inte förstår. Det har varit prat om, en kvinna sa att det är för att hon är kvinna. Det har varit prat om att USA måste vara mycket mer rasistiskt än vad man vågar erkänna. Vi såg en siffra här som fladdrade förbi att ju vita män och kvinnor verkar ha avgjort det här valet med sina röster på Trump. Det finns ju ingen bekräftelse i det, men det har varit mycket prat här om hur det kommer sig att man väljer att rösta på Donald Trump och av vilken sorts USA det kommer att bli med start imorgon helt enkelt. Och som ni har varit inne på många gånger så är ju det här någonting som man reagerar på över hela världen. Här i USA så börjar det ju ske demonstrationer nu. Vi läste på sociala medier att det börjar komma demonstrationer vid Vita huset. Så vi får se vad som händer i natt här. Tack för det, Carina Bergfeldt, med oss alltså från Hillary Clintons valvaka i New York. Och enligt flera amerikanska medier kommer republikanerna som väntat att behålla kontrollen över representanthuset. Däremot väntas partiet att förlora ett antal av sina platser där. Den ovissa utgången i valet har påverkat börser och handel runt om i världen. Flera rapporter kommer nu om fallande priser på börserna i USA, Sydkorea, Hongkong och Japan. Och det är Trumps stigande valsiffror som skapar oro. Tokyobörsen har gått ner 4,1% och Hongkong med 2,8%, medan Dow Jones tappat drygt 2%. Ni kan följa vår rapportering om USA-valet direkt via vår app. Ladda ner den och få alla de senaste nyheterna via mobilen. Och med det lämnar vi det amerikanska valet. Vi ska gå inrikes. Antalet cancerdiagnoser i Sydsverige ökade med 700 fall under 2015. Och den kraftiga ökningen kommer ställa höga krav på vården. En person i timmen får cancer i Sydsverige. Sjukdomen som ökar i hela landet ökar mest i Skåne, södra Halland, Kronoberg och Blekinge. Här har antalet cancerfall ökat med 700 fall på ett år. 700 ytterligare cancerpatienter, det är allvarligt. Framförallt så ser vi stora ökningar när det gäller prostatacancer, som är den vanligaste cancerformen hos män, och också hudcancer, och då tänker jag speciellt på malignt melanom. MEF Nilbert på Regionalt cancercentrum har varit med och tagit fram statistiken som visar att de vanligaste cancertyperna ökat kraftigt. Förutom hudcancer och prostatacancer har fallen av tarmcancer och lungcancer också blivit fler. Anledningen är framförallt att fler blir äldre. De ökade fallen leder till att en redan pressad sjukvård kommer att ställas inför stora utmaningar. Vi behöver strukturera vården, tänka ut hur ska vi ta hand om de här bäst, hur ska vi få plats, vem ska göra vad, och försöka bygga ut cancervården ännu mer, för det kommer vi behöva för framtiden. Sen tror jag också att vi måste samarbeta med primärvården till exempel. Det handlar ju inte bara om att alla patienter ska komma in på bästa sätt, utan man ska också komma ut efter en cancerdiagnos, man ska få rehabilitering, man ska kunna komma tillbaka till ett bra liv. God morgon på er. Ja, vi har ganska stora skillnader i temperatur om man jämför med hur det är här vid det östra Medelhavet där vi har rena sommarvärmen. Och blickar vi upp mot Skandinavien här så är det ju snarare rena vintervädret. Jag ska komma tillbaka till det alldeles strax. Och inte heller någon riktig värme här nere över Iberiska halvön. Så här har hösten faktiskt kommit nu med råge.
Ja, vi ska börja lite snabbt i södra Sverige här. Ni ser att det är en del snöflingor på kartan och det är en del varningstrianglar också. Vi kommer att se snöfallsområde som kommer röra sig upp här över södra Götaland och troligtvis också blir det lite regn här allra närmast kusten. Och kommer vi upp över östra Svealand här så är det en del snöfall som driver in med de här ostliga eller sydostliga vindarna. Kan vara en hel del här. Och också lite spritt snöfall när man kommer upp mot Dalarna och här uppåt Gästrikland, Hälsingland. Annars ett område här emellan med mycket moln, mest uppehåll och bara enstaka gluggar i molntäcket. Och sen så är det ett par plusgrader här nere i söder där vi har lite mildare luft som trycker på. Och sen så är det övervägande minusgrader i övrigt. Men kanske närmast kusten här, här i Svealand så kan det bli någon plusgrad. Och sen likaså på Gotland där det är lite mildare. Längre norrut så har vi också lite snöfall när man kommer upp över södra Norrland. Här kan det också vara lite besvärligt på vägarna. Jag ska också tillägga att det kan vara dålig sikt i samband med det här. Längre norrut här över norra Norrland, kallt, betydligt kallare än vad som kanske är normalt så här för årstiden. Och mycket moln, men också här då enstaka gluggar i molntäcket. Och sen till kvällen så fortsätter tyngden på det här snöfallet över Svealand och södra Norrland upp en bit och stannar här. Och sen det här i Götaland kommer att röra sig vidare här lite österut. Och i övrigt så är det fortsatt kallt längst i norr. Då säger vi god morgon igen och välkomna tillbaka. Och vi välkomnar förstås också nya tittare till denna valvakemorgon efter det amerikanska presidentvalet. Donald Trump blir USAs nästa president, den 45:e presidenten. Ett överraskande resultat som skakar om världen och som vi kommer att vända och vrida på under många timmar framöver. Vi sänder både från Washington och Stockholm. Om en stund hoppas jag att statsminister Stefan Löfven och utrikesminister Margot Wallström kommer hit till vår studio. Men vi börjar hos Anna Hedenmo nu, eller tillbaka till Anna Hedenmo i Washington igen för senaste nytt. Uppdateringar om hur det amerikanska folket verkligen har röstat. Tack Lotta. Henrik Oskarsson, statsvetare och valforskare. Du säger att det är färdigt, men det är valet pågår fortfarande? Ja, det räknas fortfarande röster. Det är väldigt jämnt. Men det är väldigt jämnt i många stater. Och om Clinton ska kunna komma tillbaka med ett sista halmstrå så måste hon först vinna alla de här jämna. Och sen kanske hoppas på att Alaskaborna röstar demokratiskt. Mm. Och i alla de här som hon ska vinna så ligger hon nu snäppet under Trump. Ja. Så det, i praktiken ser det ju ut som det är Trump som ser ut att ta hem det här. Ja. Varför blir det så här? Ja, det är en svår, det är en omtumlande fråga att svara på. Det här. Men det, jag har till och med använt ordet amerikansk revolution. Ja, men oavsett hur det går så är det en amerikansk revolution att Donald Trump som republikanernas kandidat kan få så här många röster och kanske till och med gå hela vägen och vinna presidentmakten. Det är en, det var inte så många som trodde för ett halvår sedan. Det är en spark i ändan på den politiska eliten. Det kan man lugnt säga. Vi ska till ut på stan här i Washington nu. Lisa Karlsson, vad säger folk som du pratar med? Du, de skriker fuck Trump och det sitter folk och gråter och det blir allt mer folk här utanför Vita huset och alla är lika upprörda. That flag, yes. Does that stand for Trump? No, of course not. Why not? Because this flag doesn't stand for hate, it doesn't stand for bigotry, it doesn't stand for amen sexism, it doesn't stand for anything that he stands for. This guy is preaching what we support, right? This flag stands for support him. So much more than that. This is not synonymous with Donald Trump and it should never be. Det är stämningen här utanför Vita huset ikväll. Och vidare till Stefan Åsberg i Florida som länge stod och vägde här under natten men som till slut vanns av Donald Trump. Stefan, du har ju varit mycket bland republikaner under natten på en sådan valvaka. Vad säger folk du pratar med?
Ja, men de är förstås väldigt glada och nöjda. Även om de själva inte riktigt trodde på det här har många berättat för mig. Eftersom han har inte tagits på speciellt stort allvar, Donald Trump. Speciellt inte av demokraterna, men heller inte riktigt av och samhället är stort här, utan han har fått drivit sin lite halvgalna kampanj kan man tycka på många sätt, men den har varit enkel, den har varit underhållande och han har rest på platser som andra republikaner inte skulle ha gjort till ganska klara demokratiska fester har han slagits för sin politik och fått människor att rösta på honom och jag tror också att han har lyckats få nya väljargrupper att ta sig till vallokalerna den här dagen. Mm. Tack ska du ha, Stefan. Ja, Henrik Oskarsson, det är ju en enorm förändring av det amerikanska landskapet om vi pratar om demografi och sådär. Vad är det för förändring vi ser nu? Under de sista decennierna så har USA blivit mycket mer etniskt differentierat. Det är fler, den svarta befolkningen växer, men framförallt den latinobefolkningen, de spansktalande grupperna. Samtidigt så har det skett en väldigt stor sortering av människor efter utbildning och där det är framförallt i stater längs kusterna där man kan där i tillväxtregioner och i de stater där befolkningen växer och där nya tjänstesektorer skapar de nya jobben. Det är där som demokraterna har kunnat göra framgångar och flytta fram sina positioner. Mm. Samtidigt som att republikanerna kan då blöda in och ta över en del av de här delarna av USA där det finns mycket industrier. Klassisk demokratisk mark. Ja, precis. Ja. Så att man pratar om republikanerna som det nya arbetarpartiet. Mm. Ser bilder på otroligt ledsna och förtvivlade demokrater efter det besked som nu börjar sjunka in allt mer att Hillary Clinton inte blev den första kvinnliga presidenten i USA utan att det allt pekar på att det är Donald Trump. Ja, det räknas och det är sista halmstrå och folk sitter och försöker hoppas på Alaska och hitta om det fortfarande finns någon teoretisk möjlighet att få till stånd ett oavgjort läge. Men jag tror inte på det. Nej. Men, vi får se. De räknar fortfarande. De tycker fortfarande att det är för tidigt att utse någon vinnare i Michigan, New Hampshire, Pennsylvania och Wisconsin. Mm. Och stor glädje naturligtvis och säkert också förvåning på sina håll bland republikanerna att det kunde gå så här med denne presidentkandidat som har blivit så utskälld och så hånad och som också har hånat andra och alla dessa historier kring honom. Det är många som är förvånade idag, tror du inte det? Ja, ingenting har varit normalt ända sedan Donald Trump gick in i det här racet. Mm. Och valrörelsen har inte varit normal och ingenting har varit som det har brukat vara. Nej. Så det har verkligen varit ny terräng och därför kan man väl prata om en amerikansk revolution. Mm. En anti-elit, anti-globaliseringsvåg som har dragit in och som mobiliserat alla dessa amerikaner. Ja. Tack ska du ha, Henrik. Ja, Lotta i Godmorgon Sverige. Nu får du prata med dina gäster en stund. Ja, jag pratar inte med någon gäst just nu utan jag bollar vidare till en gäst som vi har hos Pelle Nilsson på den amerikanska ambassadens valvaka på ett hotell här i Stockholm. Det stämmer, Lotta. Jag står här med Sara Skyttedal, Kristdemokraterna, kommunalråd i Linköping bland annat. Och ja, du stödjer republikanerna. Hur har det varit att följa den här valvakan? Du har varit här sedan klockan ett i natt. Ja, jag har ju inte druckit någon champagne i natt, trots allt. Det ser ju ut som att Donald Trump blir USAs nästa president. Och istället, men jag försöker se det som att istället för att man ser det som att han har vunnit så är det ju ändå så att Clinton har förlorat. Och det man kan se redan från en vallokalsundersökning som publicerades tidigt i natt är ju att om man anger som skäl till att man röstar har ju varit dubbelt så många som anger att
det är att man röstar emot någon, som det var utifrån hur man röstade 2012. Så den starkaste kraften har varit att egentligen rösta på den man hatar minst. Och det har ju då varit Donald Trump uppenbarligen. Och det förvånar ju mig. Jag hade trott att Clinton skulle vinna. Jag också hoppas att hon skulle vinna, att Trump skulle förlora stort. Inte minst för att republikanerna då skulle haft en chans att kanske återhämta sig. Och nu då? Nu väntar alltså förmodligen åtminstone 4 år med Trump. Hur tänker du kring det? Det är få som vet vad det innebär. Det som kännetecknar Trump är ju hans oförutsägbarhet. Att han i hela sin person och i hans politiska uttalanden är helt oförutsägbar. Det här skulle kunna bli en ganska kontrollerad affär. Det är inte så att USA med detta blir en diktatur eller liknande, utan vi har en kongress som balanserar presidentens makt på många sätt. Men vi vet inte riktigt vad det här kommer innebära. Jag tror att det kommer bli ganska illa. Vi ser redan nu att världsmarknaden agerar på ett negativt sätt. Du nämnde kongressen som det ser ut nu. Det är ju, rösterna är inte helt räknade där heller. Men då blir även kongressen republikansk. På vilket sätt kommer det att gynna Trump? Det kommer ju göra det lättare att de gånger han får med sig sitt parti kommer kunna genomföra de förslag han vill. Men det har ju funnits rätt många sittande och kandiderande senatorer och i representanthuset som inte har stöttat Trump. Och man ser ju också att den politik som fastslagit många gånger skiljer, kanske inte minst när det gäller handelsfrågor där republikanerna traditionellt sett har varit mer frihandelsvänliga. Där har presidenten i vissa fall ganska stor makt. Så vi får se ungefär vems linje det är som vinner. Och som politiker här i Sverige, hur tänker du då på utrikespolitiken, Sveriges relationer? Det här påverkar ju inte bara amerikaner utan oss i Sverige i väldigt hög grad. Utöver då handelspolitiken som jag varit inne på, så är det inte minst det säkerhetspolitiska läget som jag och många andra säkert känner en stor oro. Där ju Donald Trump har uttryckt sig väldigt oroande när det gäller NATO och inte minst artikel 5, alltså den skyldighet som USA har att ställa upp för sina allierade. Och där har ju vi i Sverige, som dessutom är utanför NATO, mycket att fundera på när det gäller hur vi ska hantera vårt säkerhetspolitiska läge framöver. Du och många andra är ju förvånade över det här resultatet, att det blev ett sånt här resultat för Trump. Varför tror du att det blev så i slutändan? Alla mätningar har ju visat att Clinton ska vinna. Kanske det är det bygger på. Jag är inte förvånad att den här typen av krafter växer fram. Det kommer ju inte tomma intet. Det handlar ju om att etablerade politiker inte i tid har kunnat lösa de problem som vanliga människor ser. Vi har inte visat en handlingskraft kring den splittring som vi ser i samhället, kring den press på arbetsmarknaden som vi ser efter globalisering och digitalisering. Det måste ju ske för att det här inte ska komma till plats. Trump har ju talat till den här typen av problem som människor har velat lösa. Tack så mycket, Sara Skyttedal, alltså Kristdemokraterna, och därmed lämnar vi härifrån den amerikanska ambassadens valvaka. Tack för det, och vi fortsätter vidare lite snabbt till Florida och till Stefan Åsberg. Ja, här konstaterar vi att den här delstaten som många demokrater trodde och hoppades på gick ganska enkelt till slut till Donald Trump, även om det var jämnt. Och han vann den här delstaten genom att driva en helt annan valkampanj, och det tycks ju ha slagit väl ut i resten av landet för honom också. Där väljarna har röstat på person istället för politik, och det bygger mycket kring Donald Trumps sätt att vara och hans sätt att uttrycka sig, hans närvaro. Och sen har han rest kors och tvärs över det här landet och vågat satsa på delstater där han har varit uträknad, som demokraterna av tradition brukar vinna. Stefan Åsberg, då säger jag välkommen till två nya gäster här, statsminister Stefan Löfven och utrikesminister Margot Wallström. Och nu tyder allt på att USAs nästa president heter Donald Trump, till mångas överraskning. Vad är din kommentar, Stefan Löfven? Ja, som sagt, allting tyder på det, och jag tror det är ett valresultat som oroar många enskilda människor, liksom marknaden. Vi kan se det på Japanbörsen nu exempelvis. Men det är samtidigt ett läge som vi har förberett oss för väl. Så vi under hela hösten tittar på de olika alternativen, vad det kan komma att innebära för Sverige. Det oroar marknaderna, säger du. Oroar det dig? Jag har ju ett uttryck för att jag hade hellre sett att Hillary Clinton hade vunnit utav
ett antal skäl, men det är också så, och det har jag sagt hela tiden, att Sverige och Sveriges regering kommer att ha naturligtvis ansträngelser för att ha de bästa relationer oavsett vem som blir USAs president, därför att USA är ett viktigt land för oss. Så det är därför vi har förberett oss noga inför båda utfallen och för att vi ska kunna värna både svenska och europeiska intressen. Mm. Margot Wallström, vad betyder det här utrikespolitiskt? En stor osäkerhet. Här finns ju ganska vidlyftiga uttalanden om det ena och det andra. Och det återstår att se hur det här ska omsättas i praktiken. Vad tänker du på då? Också. Ja, allt ifrån att bygga en mur mot Mexiko till förstås säkerhetspolitiken och kontakter med till exempel Ryssland. Vad oroar dig mest? Jag tycker att säkerhetspolitiken är ju otroligt viktig, men vi har ju en rad situationer i världen där John Kerry inte minst har spelat en väldigt viktig roll och där USA har varit en sån nära och viktig partner också till USA. USAs nuvarande utrikesminister, ja. Alltså. Och det här att bryta detta känns förstås oroligt, men vi vet inte ännu. Nej, Donald Trump, ja, vi vet ju så mycket som att Donald Trump ser Putin som en allierad. Mm. Vad säger du om det? Ja, det är en av de saker som återstår att se. Mm. Vad betyder det nu när det här ska omsättas i praktisk handling? Mm. Och det, man ska förstås dömas efter vad man gör. Och man får hoppas att administrationen ändå verkar något återhållande. Därför att en del av de här... Och jag tycker också att det ska bli intressant att se klimatfrågan där... förstås USA har spelat en väldigt viktig roll, relationen till Iran, allt detta som har skett under Obamas tid. Det är en oändlig lång rad av viktiga frågor som du tar upp och som man skulle kunna borra i här naturligtvis. Men om vi håller oss till det här som du säger nu, att vi får se vad det är för politik han för. Tror du det, Stefan Löfven, att det är något annat vi kommer få se av honom än vad vi har sett hittills under den här valrörelsen? Alltså, jag tittade inrikespolitiskt i USA. Vad har Trump varit klarast på? Jo, det är skattesänkningar och privatiseringar. I övrigt den ekonomiska politiken, arbetsmarknaden, det är ganska osäkert vad kommer att ske där. Så det får vi avvakta. Utrikespolitiskt så har han varit tydligast på exempelvis handelsfrågan, men där har det handlat om TPP och NAFTA i första hand. Vi vet inte hur kommer administrationen att se på TTIP. Det låter alltså inte som handelsavtalet mellan Europa och USA och TTIP, hur kommer det att påverkas? Så det är precis som Margot Wallström säger, utrikesminister, att det finns en osäkerhet trots allt. Vad kommer att hända? Och det är därför det är så viktigt att Sverige nu, regeringen, vi har förberett oss för olika utfall. På vilket sätt har ni förberett er? Ge oss en bild. Vi gav ett uppdrag till min statssekreterare för utrikes- och EU-frågor, Hans Dahlgren, uppgift att leda en arbetsgrupp som naturligtvis då innefattar utrikesdepartementet, finansdepartementet, försvarsdepartementet, andra inblandade departement. För att se vilka frågor, vilka intressen är viktigast för Sverige. Och hur kan de komma att hanteras vid olika valresultat? Mm. Så där, och det är ju syftet att vi tidigt naturligtvis, oavsett vilken president som blir vald, som skulle ha blivit vald, skulle också ta en tidig kontakt med den tillträdande administrationen för att få igång snabbt en dialog. Därför att USA är som sagt ett viktigt land för Sverige. Börserna över världen rasar, är det vi har nu den här senaste 10-15 minuterna, och vi hör också om väldigt hetska reaktioner i USA, inte minst på Donald Trumps valvaka i New York. Där finns det en stor ilska mot Hillary Clinton. Vad tror ni att vi kommer få se i USA nu? Jag måste säga det först. Det där är så oerhört viktigt att notera nu. Vilket klimat har det varit i denna valrörelse? Och vad vill vi inte ha i Europa och i Sverige? Nu har alla politiska ledare ett oerhört stort ansvar för att detta inte sprids. Vi kan inte ha ett sån här hatiskt politiskt klimat. Är du rädd för en smittoeffekt? Ja, jag är orolig för det, och det är därför jag vill ta upp det tidigt. Också att vi här i Sverige måste kunna skaka hand på att vi ska ha en tuff politisk debatt, för det tjänar demokratin på. Mm. Men vi kan inte ha en politisk debatt där vi sprider hat och splittring, därför att det tjänar ingen på. Demokratin förlorar och människor förlorar. Så det här har vi en jätteviktig uppgift att se. Och ni som utrikesminister i världen, där det finns så många som faktiskt ogillar Donald Trump, hur ska ni förhålla er?
Vi kommer att träffas nu först och främst på måndag, EUs utrikesministrar, och det blir ju ett väldigt viktigt tillfälle också att diskutera hur vi ska förhålla oss och hur vi ska samarbeta. Och precis det som statsministern säger, det är det allra viktigaste, att visa att vi håller ihop, att vi arbetar på ett demokratiskt sätt med en debatt som är öppen och konstruktiv och inte innehåller de här tendenserna att med hat och identitetspolitik, där det alltid är att vara emot någon annan, inte för sina egna idéer. Och det är någonting som ett ansvar som vi måste ta nu. Till sist, kommer du nu ringa och gratulera Donald Trump? Vi gör så brutet här att när någon vinner ett val, så det gör vi alltid, att vi då kommer också gratulera den som har vunnit, ja. Tack så mycket, Stefan Löfven och Margot Wallström. Vi fortsätter tillbaka till Washington nu för en uppdatering av senaste nytt. Just det, Lotta. Henrik Oskarsson, vad finns att tillägga? Ja, det räknas fortfarande. Det är fortfarande inte, segern är inte utgiven till Trump än i några av de här delstaterna. Det ser väldigt mörkt ut. I Pennsylvania så är nästan alla röster räknade, och där leder Donald Trump med 1,2 procentenheter. Det förefaller helt orimligt att det skulle kunna ändra på saken. Men det ser lite bättre ut för Hillary Clinton i New Hampshire just nu. Kanske kan hon vinna Michigan också. Men hon hade behövt vinna alla de här staterna för att kunna komma tillbaka här under den här valkvällen. Hon kommer inte klara det här. Nej. Nej. Vi ser linjalen längst ner i bild. Det är ju det parti som först kommer till 270 elektorsröster som har vunnit. Och nu börjar ju Donald Trump krypa närmare där. Så att, vad kan det handla om någon timme innan det här är även klart på pappret, eller vad tror du? Ja, det som kan hända här är väl att det första som kan hända är väl att Pennsylvania går till Donald Trump. Och det är väl bara minuter bort kanske. En snabb titt på kartan här, Henrik. Vi har bara några sekunder på oss. Här ser man alltså det röda är republikanskt, det blåa är demokratiskt. Mm. Och det räckte inte till för Hillary Clinton. Nej, det gjorde inte det. Hon förlorade Florida tidigt på kvällen. Mm. Eller tidigt, det tog en stund. Mm. Men sen förlorade hon också North Carolina. Ja. Vi lämnar över till Stockholm för nyheter.